Så ska man ha roligt, eller hur? Så att det här har varit en underbar fest. Och vi fortsätter efteråt nu. Och det är många av gäster som har kommit hit. Vi fortsätter umgås med varandra. Men nu, gå härifrån med Herrens välsignelse. Gå härifrån och vet att Gud älskar dig djupt i hjärtat. Herren välsignar dig och bevarar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vände sitt ansikte till dig och mig och give oss frid. Guds Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Och han folket sa: Amen.